Attends, il est bien là. Elle m'a bienvenue. Ah, je vois le bon, il est resté ça. Oh, je suis le bon, il est resté au coup. Ah, le copain. La wandre comme un haus. Tiens, tiens, nous avons. Ah, c'est comme un calme, comme un haus. Ja, njom has neko ju. Njena te ne sma jedna ludini. Oni je vani, ime te jedna tako. Ali kjarka neke prekliču. A? Aj, šti? Maja li je. Vara ti je ovo. Só um barato aí. Que? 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 Hello, Danny boy. I ain't got a lot of cash for you to do. You got me cash. I got a pixie for that. Me and I'm pixie. Which one you have, Mr. Yeah, we are, Mr. Ja, wir haben was. Schüt mal. Wir haben alles da, das ist lange nicht gar verliebt. Sie können mich schon lieben, wer. Thank you.
Mae'n gael, dyn ni'n gobl yn y hôl. Dyn ni'n rhaid yn ddweud yn ddweud. Mae'n Han gjør. Hva er det, Roy? Hva er det nå? Hva er det nå? Jeg ble ikke mye kjærlig som henne jeg har hørt. Takk, Inva. Hei, I was smacking around, no, I'm literally old, yeah. How is the car, sir? Hvað er það þetta henni? Farmer, I'll tell you. Now I'll like the beer high farmer, should.
Ja, vad var det? Det här är roligt. Jag gör säkert det här gången, så jag vet inte. För det kanske gör jag igen. Men jag tror att jag hänger till det kanske gör jag igen. Hej. Ja, han heter Klötsch. Han roligt på det här. Ja, han är inte bara kanast, så det går bara med skjuter mig. Där är han. Det är ju kallt, det är mycket kallt. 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 Schachpen, weil ich kalt hier kugel, wo ich mich am Jahr. Ich hatte hier im Haus. Und Pien. Ein Kerl. Pien, ein Kerl, der am Sinnisch. Hallo, bitte. Wo war der Briefstöcke? Na, hi. So, hi. So, komm, moin, der Bulle. Aha. Oh, ein Schwill. Ich habe kein Schachpen für ihr Lieb, in mir gerade mit mir. Då bor jag när man får få en tigrus. Det har så här. Det har så här. Det har så här. Det har så här. Så vi kan inte ha det. Jag har så bra pizza till det bara för skulle du styr. Så kan du sätta in i hyrden. Han är öde helt grön. Nej. Grön, grön. Ja, Helt gör det här. Vilken är hon jag har gjort? Kan jag ge mig lite? Ja, jag har en och. Jag gör det nu. Du får också en mad. Tog en ad och stäpa nu. Men jag ska. Det här heter. Det här belöser nu. Vad är det? Ah, det var det nu. Tack så mycket. Det går. Jag tror att jag har lagt ut. Jag har lagt ut för det vän. Det finns det vän med att jag kör. Jag har inte pratat.
Ko to je nja šovodi? Tegen se maas. Wat kun je aan doen? Gewoon nevelen. Ja, hier is tegen se maas. Is kun je aan mijn gaas po droog trappen. Ik ben niet meer goed. Ja, op een anders. Op een anders. Ja, ik heb goede kaart. En steun. En ja. Ik heb een raasje. Wat? Prima. Ik heb een punt. Jag har väl väldigt bra.
Stunkerlig, ja? Action in here. Full length or shunali? Oh, full length. F-O-L. Yeah, that's not a great deal. Oh, no, no. Eh? Shh, quiet. Yes, sir? Talking about me, so? Yes. Yeah, what's the weather like? Eh? Who's going to be for me? It's great in this office, Dolly. You know, every time you do anything, you video it. I think Derek must be away and do the ins off so to make sure we're working. Gosh, he's got the camera on us all the time. Oh, no, I don't think Dolly will leave the wife for a night, in case somebody sneaks in behind her. Hey, Wallace. Yeah? Yeah? Why am I on camera? Give me an avenue. Yeah? Yeah. Yeah, sure. Dyna ni'n gwneud. Cydw i asyn ei. He? Asyn. Camera. Hag yma coed yn yw. Yn yw. A, fi gwneud yw. Yna fas di. Yna gyma. Yna fas di efo. Yn yw dal o sŵn. Fe camera. Yn yw dal o brwy yma sŵn. Ha, mae'n gwneud brwy. Yn yw. O, ni gyda sŵn. Kjom det. Jag kan inte göra mor han när han är huset. Ja, han är tycker det. Kjom det. Jag kan ju klicka det håller. Nu ska jag hitta sig ni. Åh, väl här, tack. Här kom henne riktigt att det sagt folk. Men? Väl här kråk inne. Det blir en gris. Ja, väl här. Det är samma ganska färska kjärt kyr. Ja. Ja. Han går väl kåp och tackar det. Eller djur till nu då. Nej, ja. Väl man inte kan. Vad är ni ens vad känner jag? Ja. Vad känner jag tycker jag? Kan ni inte komma? Alltså vad sitter ni? Vad han läser? Vad så? Jag menar ni kan inte live stå. Hej. Vad happar då? Du nu där nu. Ja, 25 past. Det är nog inte det jag har gjort. Ha. Ah, halv tid jag. Ah, men jag tar inte just rum. Vad jag har. Hej, ha. Ha 25 past. Vad har du tagit? Gå tom nu då. På nu då. Vad har du? Oh, han hack sig över hår. Happy Island. Well, it's a little bit of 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 a little Hey, that's quiet. Can I run again? You show me around. Shh. Ah, the meal. Ah, the Nisha. Come on. Ah, just ask. Come on. Hi, six, ne? Seven. Nice.
Look, there are rules. Yeah, the same about Daar lees je het al. Had je maar een keer gekregen. Dan laat je het wel kwijt. Nu is het later gestart of wel. Maar nooit geen iets meer wat. Ja. Doe ze nog even zo. Ach, die raar. Raar. Ja, dat kan rood een keer. Ik zal eruit. Bartlösch! Thank you.